sådär. Så förbered er på det. Göm era ryggsäckar. Eller ha dem synliga. Och helst kan ni ha genomskinliga ryggsäckar. Så man vet att det inte är något farligt. Men vi vill inte ha göra något farligt. De som vill göra något farligt står där. Och det är dem polisen skydda. Det är dem som är farliga. Vi får se hur det blir. Så lycka till med demonstration. Vi ska ta det väldigt lugnt. Vi ska skandera. Och vi ska utöva den svenska demokratin som är som bäst. Det vill säga vi ska säga vad vi tycker. Och det är det precis som Sverige är känd för. Man säger vad man tycker om andras åsikter. Låt er inte provoceras. Ta det lugnt. Men tala klart och tydligt vad ni tycker om dessa rasister som håller på att ta över våra gator. De är inte välkomna hit och det är därför är vi här. Ser du inte vad det här är? Ut! Ja, press, men inte här. Ja, spärra. Nu får du lyssna istället. Du får göra ditt jobb, men du måste lyssna på oss. Samarbeta. Skäms du inte lite? Det är lite tid där jag firar. Det är ju inte. Vi går ut och bort. Vad tycker du om den här?